Då ska vi se. Jag ska lösa den här ekvationen. Jag multiplicerar in 3:an i parentesen på det här sättet. 3 gånger 20, det är 60 plus 3 stycken y. Minustecken och så sen multiplicerar jag in 2:an i parentesen. Behåller parentesen. 2 gånger 5, det är 10. 2 gånger 2, det är 4 y där. Lika med 40. Så jag har 60 plus 3 y. Minustecken för en parentes. Ta bort parentesen, byter alla tecken. Så minus 10 minus 4 y är lika med 40. 60 minus 10, det är 50. 3 y minus 4 y, det är minus 1 y och lika med 40. Jag adderar y på båda sidor för jag vill ha positiva y. Så får jag 50 är lika med 40 plus y. Och sen så subtraherar jag med 10. Subtraherar med 40 på båda sidor för då får jag 10. Så jag 50 minus 40 är lika med y då. Och 50 minus 40 det är ju 10. Så y är lika med 10.